välkomna till jul på tur. Och näst på tur så har vi Petter, Tom och Oskar. Hej! Hallå! Vi är här! Goda glada gubbar! Ja! Här är jag i bild! God jul! Och det är kanske dumt att säga det, men vinnaren är redan korad. Det här är förinspelat. Ja. Så vi vet att en här sitter och håller skenet uppe och vet att den vann hela skiten. Ja, och någon förlorade och håller skenet uppe. Vad skönt att här man får prata sin egna. Vad är det för dag idag? Tom, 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 det är andra advent. Varför frågar du inte mig om jag vill hänga på? Hallå, det var polisen. Ja. Nej, men vad är det du vill ha? Du är arresterad. Var det där det du inte ville ha? Var det det ungefär som du tänkte? Vi trodde att du inte ville ha. Vi läste bara från manus. Ja. Det var det som stod på monitorn. Jag förstår. Jag tyckte det var skitbra. Idag ska vi fyra göra en julig femkamp. Så fem olika grenar med jultema. Jul i jul. Och så skär han showen. Ja, men innan vi kör igång så ska vi faktiskt ta oss ut och göra de två första grenarna utomhus. Inte utomhus. Jo. Det är så kallt. Det är precis det vi ska göra. Finns inget dåligt väder. Bara dåliga inställningar. Pissig attityd. Ja, nu kör vi. Jag måste också säga det att... Jag menar det. Tack. Jag måste också säga det att jag har post-covid, så jag kan inte vara med och göra hårda grejer. Hårda grejer? Jag börjar direkt med minus. För att jag kan inte vara med på första. Minuspoäng för dåligt uppförande. Bra, då fick jag det sagt också. Peppigt inför. Ja. Men de kommer köra och det kommer bli mycket spännande. Ja! Okej, vi har kommit fram till Ice Adventure. Vi är på isbanan. Och vi har också en extra gäst som inte var med oss från början. Nämligen Alva. Ja, välkommen in! Jag. Hej Alva! Hej! Alva, vänta! Jag ser ingenting! Alva, vill du berätta lite mer om dig själv? Jag är konståkningstränare och är aktiv själv. Åker lite ibland. Men idag är jag här för att lära de här att åka. Hur gamla är de du brukar ha? De är alltid från 6 till 15. Ja, men vi är typ samma nivå som 6-åringarna, om inte värre. Så det vi ska göra är att Alva ska lära oss åka skridskor. Och sen så ska Alva också ge oss ett litet nummer som vi ska framföra för att kunna få poäng. Alva, det är ett hopplöst fall tror jag. Nej, det tror jag inte. Jag har ändå kommit på i lite. Ja, det har du faktiskt. Okej. Kan du vara min rullator? Ja. Hörrni, ju mer ni pratar, desto mindre tid har jag övat. Okej, men då rullar vi igång då. Vad ska vi börja med, Alva? Ja, men vi kan väl berätta vad vi ska göra. Vi har redan börjat med att åka lite bara skär framåt. Skär framåt? För att hålla balansen så använder vi oss av armarna. Rakt ut. Och så åker vi med ett ben i taget framåt. Det här ser inte alls pinsamt ut. Jag kan bara göra med ett ben. Följ efter mig om du kan. Nästa steg är ju att kunna lära sig att stanna efter man har kunnat ta fart. Alltså jag vet, det här ser sjukt ut, men det här är stort för mig. Jag har alltså aldrig stått på ett par skridskor. Nu skenar du iväg. Ja, men titta. Ja, hur gör ni hockeybromsar då? Då åker vi rakt framåt, samlar fötterna och vrider. Så ta så mycket fart ni känner att ni klarar, ja. Och så prövar vi. Vi börjar exakt sådär, hörrni. Vad gjorde han? Vilken bromsvar det är! Piruetter om. De sa att ta så mycket fart du känner dig bekväm med. Och sen gör vad du vill. Men jag har inre blödningar, det har jag. Och ett skadat självförtroende. Nu bara upp på skridskorna igen. Jag hade börjat gråta. Alltså kolla på min utveckling. Berätta för dem hur dålig jag var från början. Ja, han kunde inte åka framåt ens. Jack, kolla på det här. Flytta på det. Nu åker jag. Det är jättebra. Jag tänker att vi ska börja med att vända bakåt. Så vi åker framåt. Såg du när jag ramlade? Och så vänder vi bakåt. Ja. Det här kan vara på liv och död för er. Vi böjer på benen. Sträcker när vi vänder och böjer när vi åker bakåt. Och armarna är stilla i vändningen. Så att jag har dem helt stilla här när vi vänder. Tja, tja, tja! Jag är fortfarande kvar, Alva, på att åka fram. Ja, det där. Det där är vändning. Ha!
har det blivit dags för en liten uppvisning. Jag har gjort ett litet program till de här som ska få åka för mig. Och vinnaren kommer få 6 poäng. Den som kommer tvåa kommer få 4. Och den som kommer trea kommer få 2 poäng. Bra, då kan ni komma då. Okay. Ja. Ja, det är mycket rörelser har jag lagt till nu eftersom ni inte kan göra så mycket med fötterna. Jävlar vilken kränkning du smög in där. Vi kommer börja med att sitta ner. Så att man sätter oss med mina kostar som ska hemma. Här. Så härifrån kommer ni ställa er upp. Så kommer armarna gå upp. Och ner. Tillbaka. Kommer ni ta lite fart framåt. Göra en vändning. Åka tillbaka. Åka runt som en liten sån. Nu ska man kliva fram. Och bromsa på valfritt sätt. Här kommer vi göra en liten snurr. Ja. Och ner. Ja. Då stannar vi där. Efter den där lilla snurren. Då är programmet slut. Man ska göra den som du säger. Ja. Ja, okej. Okay. Ja. Då börjar jag. Det finns inget i morgon. Fick så två kött. Så kyss mig i stället. Djävulen! Jag bara väntar inte. Kommer inte på fixet. Jag skiter i och skiter i och alla. Det finns inget i morgon. Så kyss mig i stället. Gender i mare. Que se me ha. No me pare. No me nostra. En gorgonzola. Nu är det resultat. Nej, det är Petter för fan. Nej, jag kan inte säga. Jag får inte. Vinnaren av er tre är någon som jag tyckte hade väldigt fina armar och åkte väldigt fint. Det kanske inte var den snabbaste, men jag tyckte att det var bra. Så det är Oskar. Ja! Nej! Jo! Jag har rikat! Jag tror! Nu kom! Han har smörat. Att jag hade det. Ja, och ansiktet hade mycket känsla. Ja. Det här är ju uppgjort. Det här är svårt. Men jag skulle ändå vilja ge 4 poäng till Nicole. Det här är ju alla besvikna. Borta! Borta, Nicole! Det är ju klart det är liksom... Nej, jag förstår ju. Jag har mött 2 italienare och... Ja, det är klart hon inte erkänner att hon har blivit betalad för att göra det här. Men såklart besviken. Jag vet att min insats var värd 6 poäng. Jag kommer gå hem, träna, komma tillbaka nästa år och vara lite vassare. Tack. Nu är vi framme på gren 2 och det här är en äventyrsbana på is. Så det är en dödsbana som Tom så fint sa. Mm. Och den som gör det på snabbast tid vinner den och får då 6 poäng. Yes. Tvåan får 4 poäng och trean får 2 poäng. Så snabbast tid gäller och alla metoder är tillåtna. Okej! Okay. Men jag tänker också vi har min pojkvän Ademi här. Som faktiskt kan åka skridskor. Kommer du hjälpa oss? Om du bara sätter på dig min jacka och, mina, och min hjälm. Och sen bara kör du via stunt. Oskar börjar. Ja, men jag har hittat en spökeåkare. Okay. Han kommer åka istället för mig. Okej. 3, 2, 1. Jävla helvete!
sista. Yay! Kör din grej, Thomas. Klara, färdiga. Gå. Men gud, det här är ju rekord. Det kommer. Oj, han kommer ju ta hem det här. Och sen är på kartan exakt så där, Tom. Där. Jag är så stolt över dig. Åh, det är redan blivit om. Åh, mucho bravo. Tack. Very good. Nej, det är över nu. Det är över. 3, 2, 1. Åh, satan! Var ni klar? Gav upp direkt. Ja, upp! Safety first. Det här är ganska... Det här är ju riktigt spännande. Det var ju superjämnt. Ja, nej. Ska vi börja med vem som kom sist då? Tredje plats, Nicole Falciani. Ja. 4 minuter 20 sekunder tog det att åka ner och åka upp här. 2 poäng tycker jag är ganska mycket att ge. Det är lika mycket som Tom fick för sitt... Min show jag gjorde, bjöd på. Ja. Det är helhjärtat. Och på första plats säger vi då. Med en minuts marginal. Oj, det är jämnt. Det är mycket jämnt. Det är alltså... Thomas! Med 6 poäng och 4 poäng får då... Hur många minuter gjorde vi det på? Ja, Tom gjorde det på 1:56. Totalt? Ja, du gjorde det på 3:09. Tog det 3 minuter? Och Nicole på 4:09. Under 2 minuter i proffstid. Ja, det är proffstid. Ja. Nu tycker jag vi går inomhus. Ja. Beställ taxi. Jag fattar inte riktigt. Alltså jag säger såhär, ni kanske inte vill äta så många än. Åh, shit. Vem var det som rapade? Ja. Du var sjuk, alla nära. Och då passar du på, du har haft en hel dag på att rapa. Och det gäller även dig. Vi är tillbaka inomhus och det är dags för gren nummer 3. Min öring låter. Ja. Jingle bells. Ja. Jag har en gissning. Berätta. Att vi ska äta såna här på ett kort tid. Du är nära. Det vi ska göra på lång är... tid. Så lång tid som möjligt. Över 4 år. Vi ska räkna vem som får in flest i munnen. Oh. Oj, oj, oj. A game for me. Gud, så homofobisk ställning direkt. Jag har stor mun. Jag har stor mun. Nej, du har faktiskt otroligt liten. Ja, det har du har sagt. Ju inga poäng. Nej, jo, jag har poäng. Du har inga poäng. Jag borde ha fått något men poäng. Men du har inte fått något poäng. Är det här en mukbang? Okay. Jag kommer svälja alla. Ingen kommer med. Vi är smart. Det är väldigt smart. Jag har ingen taktik. Har du redan kvar? En. Nu är du på andra. Är ni på andra? Mm. Jag kör Marlon Brando's fan. 3. 3? Nu är 3. Men gud, du hetsar. Jag vill redan slämma. Det är inget konstigt att man slämmar. 4. Det är 4. Nu är 4. Nu ska vi på 5. Måste han kunna stänga munnen? Nej. Det är... Det är en från 6. Nu är 5. Nicole, har du fått in 5? Har du 6? Nej. Då sätter jag in 6. Ja, jag står in 6. Jag sätter in 6 eller? Åh, fy fan. Nu är 6. Nu är 7. Ja, 7. Ja. Jag förlorar mig. Nej, jag är inte ute.
Nicole och Flora. Jag får inga frågor. Nej, vänta lite! Nicole är ute. Eller har du någon dumma här? Du har liksom hälften kvar. Ja. Jag kan komma hur hon. De åtta stycken. Vi kan ta ut en. Stäng din mun. Oh my god. Stäng din mun. Åtta. Nio. Va? Nio. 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 Tio. Tio. Elva. De dubblar ju hårt. Jag hade väl papper. Det här, nu börjar det bli farligt. Så Tom är alltså vinnaren. Du kom känner mig tvåa, inte som en vinnare. Trea, ja. Fyra. Då är det dags för gren nummer fyra. Och det är ett julquiz. Åh, vad bra. Hur lång snabbt har jultomten? Det är, Emma du får förklara, för det är du som har gjort det. För att jag inte ska kunna fuska. Mycket bara. Mm. Tänka sig, italienaren fuskar inte. Hon är en kvinna med hed. Så jag tänker att Emma du får ta över och berätta mer. Fråga nummer ett. Vad betyder advent? What are you raising? De verkar väldigt säkra borta. Klar. Så länge sedan. Ja, självklart. Du är i topp. Ja. Ungefär hur många askar av den mörka Aladdin-chokladen säljs i genomsnitt varje december? Finns det en mörk Aladdin-choklad? Hello. Hur många askar? Den andra heter Paradis, va? Ja, men det finns ju vanlig Aladdin-choklad också. Och sen, mörk choklad. Va? Va? Finns det sockerfri? Självklart. Laktosfri? Ja. Okej. Okay. Per år eller per jul? Varje december. Varje december, vet du. Nej. Jag förstår inte vilken ask det är. Nej, inte jag heller. Du har googlat de här frågorna. Var en idiot köper den. Ja, ah, okej. Okay. Jag har svarat. Jag med. Ja. Superlätt. Fråga nummer tre. När sändes Kalle Ankas jul för första gången på tv? Okej. Klar. Någon verkar väldigt säker. Fråga nummer fyra. Ja. En julskinka är näst viktigast på julafton. Enligt en svensk undersökning. Mm. Vad är viktigast? Men vad är Jesusbarnet? Julskinkorna på familjen. Vänta, då ska vi se. Vad är viktigast för barnen på julafton? Nej, svenskarna. Jag tror att svenska är riktiga rövhåll. Hur säger man god jul på franska, spanska och danska? Ni ska alltså skriva tre förslag. Om man inte kan stava då? Stava gör ingenting, men ni skriver... God jul. Ja. Franska, spanska. God jul. God jul. Kommer man få läsa upp då? Kort. God. Ja, god. Ja. Bäst jul. Bäst jul. Vi ska ha en god jul. En bäst jul. En dejlig jul. Bäst jul. Dejlig. Helvete. Dejlig snödag. Det är jul för helvete. Ja, den sista är riktigt säker på. Danska. Franska är franska. Franska är lite osäker på. Självklart. Circle key. Fråga nummer sex. Ja. Det är en fråga där ni kan få upp till 6 poäng. Och det är, tomtegröt är en klassiker när det lördas i juletider. Vad har man i den förutom vatten? Jag har aldrig hört. Oh boy. Arsenik. Sänk en gubbe. Kvicksilver. Kvicksilver till gubbe. Något. Ugglesperma. Okej. Oj! Jag glömde täcka för. Är ni redo? Ja. Fråga nummer 7. Press. Vad firas den 6 januari på 13-dagsafton? Det är två. La bufana. Ja. 13-dagen. Vad är det man firar? Den sjätte, men vadå, jag vet ju vad man firar i Italien. Då får man extra presenter. Mm, exakt. Får jag höra? Men det är inte det. Det är inte 13 dagar. Firas på 13-dagsafton. Okej, okay, Jesus. Nej, han dör vid påsk. Bra. Men han föds vid julen. Ni kollar, för han får fortfarande presenter då. Hon är inte klar med alla sina paket. Ja, dem sover fortfarande på soffan. Ja. Vadå, har den här högtiden ett namn? Ja. Ett riktigt namn? Nu är det en för lång diskussion tycker jag. Då går vi till nästa. Fråga nummer 8. Vilket land kommer pepparkakshusen ifrån? Okej. Okay. Nej, jag har inte svarat. Nej, men då får du väl göra det. Oj, attityd. Gör det då! Ja, utan. Det är klart. Sluta! Du tjuvkikar. Nej. Jo. Alla medel är tillåtna. Förutom att döda.
Fråga 9. Ja. Vad var årets julklapp 2019, 2020 och 2021? 2019 var det covid då. Men det var inte det som var julklappen. Men jag tänker typ såhär munskit. Ja just det, munskit. Ett PCR-test. Men det var ju spikmatta ett år. Ja, det var sen 14 år sedan. Jag kan de andra två nämligen. Kan du det? Ja. Är det för att ni kan? Va? Hur kan man veta det här? Står i tidningen. Men det var ju slut på toalettpapper ett tag. Just det. Nej men vad kan det vara? Sista frågan, om ni hittar svaret själva. Det finns inga förslag. Alltså okay. Man får leta i rummet. Vem har namnsdag på självaste julafton? Pappa. Ja. Och ni skrev så fort era jävlar. Får man fråga publiken? Ja. Vem har namnsdag? Svara nu! Okej. Så, klar. Jag är klar. Okej, nu byter vi. No! Självklart! Kanel, helvetes h***! Det är klart, den glömde jag. Ja. Okej, första. Ja. Första frågan. Där är jag körd. Ja. Är svaret Herrens ankomst? Jajamän. Vad var det? Ett poäng. Fråga nummer två. 4 miljoner. Yes! Ja. Och det var fan. X. 1960. Jajamän! Okay. Säg hur många äng man har av... 3 av 3. Tack ska wow. Fråga 4, och det är familjen. Ja. Fan, jag trodde Nicole, de var vidriga. Du skrev julklappar. Men jag trodde också, man säger familjen, men man menar julklappar, tänkte jag. Och sen vill jag så gärna höra hur ni säger god jul på franska. Ja, det kan vi väl göra. Hur säger du, Petter? Nej, vänta, vänta. Jag vill inte uttala det, men jag har skrivit. Du har det. Joyeux Noël. Ja. Oh my god. Vad var det? Joyeux Noël. Har du, är det det jag skrivit? Nej, jag skrev den där. Bon Noël har jag skrivit. Alltså halvpoäng. Ja. Men ja. Man säger Joyeux Noël, men Bon Noël funkar också. Är du frans? Okej. Okay. Men okej, Joyeux Noël får ett poäng, Bon Noël får en halv. Ja. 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 De andra får ingenting. Spanska. Feliz Navidad. Det är ja. Jättebra. Tack. Och sedan på danska. God jul? Nej. Gott jul? Nej. Du har skrivit daily jul. Daily jul! Gladelig jul. Gladelig jul? Men vad skrev jag? God jul gubben, skrev du också. Ja. God jul gubb helvete så här. Ja, det var också bra alternativ. Ja. Okej. Okay. Juleman. Nu kommer min slakt. Är det tomte på? Ja, tomtegröt. Helvetet. Mm. Får man ett poäng på ingrediens? Precis. Mm. Åh jävlar. Risgryn. Mjölk. Ja. Ja. Smör. Va? Fan. Nej. Smör? Nej, det trodde jag faktiskt inte. Jag blir också väldigt förvånad. Ja. Kanel. Ja. Fan. Salt. Ja. Fan, det glömde jag. Och socker. Du fick ändå 3 poäng. Ja, tack. Är det ingen mandel i gubbgröten? Nej. Det är att de tre vise männen kommer. Ja. Tack, jag är en god katolik! Ja, fast du är ju bög, så att jag vet inte. Vilket land kommer pepparkakshusen ifrån? Tyskland. Ja. Och det var X. Petter, herr Engman, Indien. Fel. Det, men kryddorna kommer ju från Indien. Ja, det tror jag också faktiskt. Fråga 9. Evenemang menar jag med det. Nej. Jo, nej, det är det jag menar. Upplevelse evenemang. För vilket år? Evenemang. 2021. Jag har skrivit om i nej, du har skrivit om i oordning. Det är ju 2021, 2020, visst inte 2019. Mm-hmm. Det är väl en upplevelse som är rätt. Upplevelse är ju rätt. En resa. Evenemang alltså, är rätt. Nej, inte resa. Men det är en upplevelse. Ja, men det är rätt. Ja. Har ni skrivit upplevelser så blir det en halvpoäng. Okay. Du får inte ett halvpoäng för resa va? Ja. Stormkök. Jajamän, stormkök. Men alltså ursäkta, vart är du tante Agda eller? Men ni uppskattar friluftsliv. Ja. Och 2019. Mobillådan. Ah, jag skrev det! Vad är ens det? Okej, sista då. Och det var namnsdag. Eva! Ja. Va? Kalle Anka har du skrivit. Nu måste vi räkna upp poängen ju. Ja, 1, 2, 3, 4, 5. Nej, men alla gav alla 6. En poäng. Ja, alltså alla rätta svar är 6. En poäng. Okej. Okay. 10 poäng till herr Engman. 6,5 poäng till Jungman. Jag måste kontrollräkna. Nej. Jag litar inte på dig. Dålig attityd. Förlåt. Okej, okay, berätta era poäng. Ja, alltså ska vi börja med vinnaren verkligen? Ja, 10. 7. 8,5. 600. Ja, stort grattis Petter och kul att du är med i spel. Tack snälla, så var det väntade lite. Ja, jätteroligt. Okej, okay. Bra. Hörrni, det har blivit dags för sista grenen i femkampen. Nej. Oj. Hade den undersökt mig. Här har du en sladd. Oj. Men har en batteri då? Åh! Oh! Oh my god! Okej,
Okej, sista grenen. Det är att man ska ha en liten polkastång i munnen. Sen ska man fiska upp andra stångar med den man har i munnen och få in dem i den här boxen. 30 sekunder på sig. Vinnaren får hela 15 poäng. Oj, många. Och sen 10-5-0. Oj. Ska den med flest poäng få börja? Ja. Ja. Sen vet jag att du har varit i Rom länge, men en stång flera stänger. Just det. Inte stångar. Jag vill inte vara den som är den. 3, 2, 1. Oh, satan ljudet. Då är det bra. 10 sekunder in. Och där har vi en stång. 15 sekunder kvar. Det är så bra. 10 sekunder kvar. 5 sekunder. Och du kom nästan. 2, 1. Noll. Nej, det där gills inte. Varför då? Det var ingen som sa. Okej, 3, 2, 1, 0. Inga ljud. Du vill inte ha med ljud med det här. Det var skit. 5 sekunder kvar. 2, 1, 0. Jag har aldrig skämt mer. Att vara din kollega. Jag är väldigt stolt över allas medverkan. Okej, så jag måste få fler än tre. Ja, säg till. Till. Färdiga. Kör! Bra, Nicole! Den där hade hon riggat. Ja, den var så jävla riggat upp. Oj, jag var nära. Succé, men ändå också riggade. Oj! Nej, det där är inte okej. Nej, det är sjukt faktiskt. Ligger de dåligt, är det svårt. Nej, hallå! Det är så nära, men nu är det bara 3, 2. 1-0. Du fuckade min fjärde. Nej, 3 stycken fick du. 3, 2, 1. Poängman! Där har du en. Ja, jag är din lilla jävel. Och nu kommer du till pappa här. Oj, hon fick den där satan. Och så du också. Ja, du. Wow. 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 10 sekunder kvar. Jag behöver inte. Jag kan sitta här och chilla. Okay. Otroligt. Jättebra. Stort grattis, Petter. Tack. Så vilka fick poäng nu? 15, 10, 10, 5. På en stabil fjärde plats. Nicole Fantrani. Det är ändå ödmjukt av det att bjuda in. Ja, men det var det jag tänkte. För att inte göra er ledsna inför julen. Så ja, tänker jag att... Man vill inte vara ledsen då. Nej, ni ska få vinna. På en stark tredje plats har vi Tom. Ja! Då får jag ändå livet för den där skridskoskiten. Han bara fick 6 poäng för. Andra plats, vilket är sjukt att han faktiskt har en plats överhuvudtaget. Ja. Tänker på ett vansinnigt... Frånvarande. Vilken uppförsbacke som han hade... Säg mitt namn. Säg mitt namn. Petter. Vilken poäng. Då vinner den. Så mycket snack. Oscar Sia. Ja! Hur många poäng fick han? 32,5. Alltså, oj. Och har vunnit en årsförbrukning av julskum. Wow. Ja, just det var det jag ville komma till. Priset, vad är det? Jag är besviken över priset. Men jag är väldigt glad för att jag fick frågan att delta och att jag vann. Tack för det. Varsågod. Kommer kunna leva på det ett tag. Jag kämpade mycket och väl och länge. Tack för det här. Glöm inte att subscriba och prenumerera. Klinga på klockan. Ja, kling på klock. Ja, lyssna på allas musik också. Ja, lyssna på allas musik. Eller hur? Och följ oss på sociala, på Insta. Sociala medier. Följ mig på Insta. Eller på TikTok. Swisha. Har du skickat med dig? Swisha till 07. Tack för oss. Tack så mycket. Men tack främst till er. Glöm inte att titta på musiken. Och sen Melodifestivalen. Är ni rena i stjärten? Det var mer bara en fråga. Vill ni? Jag kommer inte ställa upp det här. Ja, den. It's a wrap.